gjorde ett litet misstag och innan jag visste ordet av vad jag på jorden. Efter en eller två transformationer blev det rätt och sen började mitt livs största äventyr. Valarnas framtid hängde på mig och bovarna var tuffare än jag trott. Men de hade förstås ingen mega brain manik. Kolla vad som hände.